idag är det dags för olja och målning också. Ja, det hoppas jag. Ja, del 9 va? Ja, det blir det. Nu håller vi på målar. Målar, det är någonting som man får att man har gjort och sydde tidigare i livet. Nu ska man stå och måla bara för att man ska byta dem. Det är bland det värsta jag tror. Det är inte bara för att jag får mer färg på mig än för det jag ska måla, utan det är inte roligt. Det är inte det att byta. Det här ska man kunna leja ut. Men nu blir det grundfärg. Vi tog det färgburkar vi hade kvar sen vi höll på med huset, så det blir lite blandat. Men vitt blir det i alla fall. Övermålningsbar. För bästa slutresultat står. Och det här lär bli jättebra. Så nu har jag målat vår carportram, för den kommer att stå hela vintern så här. Och då tänkte vi att då målar vi den. Så att det inte får någon. Ja. Så nu har vi insidan av balkarna kvar, det är det som är kvar nu, vad jag kan förstå. Och resten har jag nog nästan fått färg för överallt. Gud, jag tror att det här var det ju inte lite mycket. Inte med. Den är färg. Men det är inte, jag vill att den här ska stå tills nästa person köper det här huset. Jag tycker att det här var jättebra. Det är våra målsättning. Sen om de kommer tycka det är vi inte intresserade av, eller? Nej. Det blir bra med jorden. Nej. Mm. Sen. Lite jobb. Det är en rätt pulta. Man bara visar. Och så lag. Jädrans krabbande. Jag beundrar de som har så mycket att vara målare, att de måste man ju beundra. De kan nog knappast få någon att betala. Hålla på så här dagarna än. Det är bara inget. Straff, känns det så. Men det var tyck. Min älskade hustru gillar att måla. Eller hur? Jo, men din älskade hustru har städat idag. Hon har städat hela dagen, för imorgon då ska det vara stort kalas. Det blir ju mitt försenade 60-årskalas. Med mat så det ska räcka hela veckan nästan. Det blir jättegott. En 14 stycken blir vi. Man ska trycka i oss en massa mat. Det kommer bli jättegott och roligt. Ja, det är tur att vi har grannen vi kan låna bord av. Så vi kan sitta ute allihop. Ja, det blir våran altan under Saras storsegel. Det var nere på vägen det lät. Under Saras gamla storsegel. Och det är nästan regntätt också. Nu ska det bli fin med det. Det får vi hoppas. Annars ska jag prata med någon. Vi sköter vädret. Här kan se på. Jag har inte så mycket grönfärg kvar, jag hoppas det räcker till andra sidan, för det är den enda som är inte så kallt i många om grönfärg. Det har varit en oljebaserad och en som inte var oljebaserad, det står grönfärg på bägge och herregud hur hopplös ska det vara. Går det så bra. Nederdelen har han då oljegrundfärg på den. Så det blir bra. Det lär vi ner nerifrån det ruttna. Det skulle bli så. Ja. Så det vi håller på med, det blir väl det sista vi gör i den här veckan. Nästa vecka börjar jobba. Det lär ju knappast bli surfart. Men vi ska bli färdigmålade här skulle jag tro. I år.
Hur känns det när den här sista... Ja, det här är långt ifrån det sista. Nu ska vi måla två gånger till då. Ja, men för den här gången, det blir ju inte för den står det. Eller ska vi måla allt nu? Ja, jag vet inte om det blir långt, men det borde vi klara sig här tills. Nästa jävla faktiskt. Då får vi googla lite. Det är i alla fall där det kan bli blött som är grunt här. Vi får upploppet på den här sidan. Ja, en fin höst så hinner vi måla. Va? En fin höst så hinner vi måla. Ja. Jo, nej, men det är ju... Det är ju bättre kanske att göra. Bra. Men man ska göra det på en ny. Två gånger ska målas. Eller kommer det regna också? Jag fick lite brott. Mm, det skulle bli regn. I Edsostalen är det åskurar och beräkningar. Ja, men då är det snart helg. Snart helg? Ja. Ja. Då har snart målat färdigt, Minje. Ja, men då önskar vi trevlig helg från Smultranstället. Ja, precis. Hej, hej.